Vi får in stolarna, tack. Framför er har vi nu låtit placera fyra stolar och minst sagt varierade bekvämlighetsgrad. Jag har en lyxig massagefåtölj med tillhörande massage. En snygg, vit, nutida loungemöbel för någon med klass och smak. En relativt skit, trist, ful, grå plaststol för någon som inte riktigt bryr sig. Och avslutningsvis, det är inte ens en stol. En drickaback. Nu vill jag att fyra tillsammans beställer för vem som ska sitta var. Varsågoda. Nu lugnar du dig. Du bestämmer dig som grupp här, eller har ni? Ja, precis. Bra. Ja. Och jävlar, vilka delar. Jag kan lära hemma också om man inte kommer överens om grejer. Man bara älskar in sig på den här glada låten och så här. Bestämmer vi tillsammans. Ja, och vi har någon form av besked här. Ja. Jaha. Ja, ja, ja. Bra. Ingen jävel är förvånad, Christer. Ers majestät. Det manipulerar du till dig väldigt, väldigt snyggt där. Du, ska vi se 15 minuter? Räcker det? Sätta igång den lilla godingen. Ja, och du säger till om det blir för hårt på vaderna. Men försöker jag lura, jag har ingen kontroll över den här jävla köp på Wish. Ja. Ja, snyggt. Sluta så länge. Du hade ju vänt och vända på den åtminstone. Det var ju bra med Linus. Du, Linus. Rätta mig om jag var fel, men det är inte första gången du hamnar här. Alltså, jag menar att dra det kortaste strået. Det var inte så att du blev utstött ur gruppen. Du offrade dig, korrekt? Jag gillar att sitta på en pall. Du gillar att sitta på en pall, absolut. Ja, det minst bekväma alternativet. Men det passar dig. Det är fint. Nej, men jag tror det. Jag tror det. Jag går alltid ner, tycker jag. Ja, absolut. Bra. Du skrämmer mig lite, Linus. Oh, titta! Här kommer bubben. Självklart iskant. Tråkigt bara, när det inte räcker upp alla. Yes, smiling. Du fick en lite dåligt samvete. Lik över. Ja. Okej. Okay. Du, det är så här. Du är först ut i nästa del i vår gruppövning. Jag tar med oss 5 stycken kuvert. Ett av de här kuverten innehåller 1000 kronor. De andra innehåller då nitlock, trabarerad slag. Så 1000 kronor. Och får man då rätt kuvert, eller med rätt kuvert, då är de 1000 spänn rikare. Och 1000 kronor, det räcker ju i stort sett till 2 nya biljetter till Brino och Fion. Eller 18 biljetter till Jola Vedo. Ja, fan. Det är inte likt mig, Linus. Nu står jag och har lite dåligt samvete i alla fall. Så att vi ser. Ja. Ger eventuellt lite små hint här, så får vi se vad det är leder. Ett av de här kuverten, man vet inte vilket, Linus, innehåller då 1000 kronor. Kan vara vilket som helst, skulle kunna vara vilket som helst. Kan vara 1, 2, 3, 1, 4 eller 5, man vet inte. Så de andra 5 då, 4, menar jag, de innehåller då nitlotter av varierande slag. Okej, okay, varsågod, du är först ut. Du får välja, vill du ha kuvert nummer 1, 2, 3, 4 eller 5? 1. 1, ja! Det var otydligt. Varsågod, du tar den där, jag tar mikrofonen så öppnar du. Det kan vara 1000 spänn, öppna! Fan, känns spännande. Det är inte 1000 kronor, vad är det du har fått? Du har fått en option på en andelslägenhet i... Säffle. I Säffle, ja precis. En riktig bitlott där ingen bor. Hej Frida, varsågod. Jag tar den där, ställer ner och så får du välja kuvert nummer 2, 3, 4 eller 5. Då tar jag 4. Nummer 4, okej. Okay. Spännande. Varsågod. Och så vill jag att du öppnar den. Det är inte 1000 kronor, men det är trist och vad roligt. Tyvärr är du skrapad och ingen vinst. Varsågod, Moni. Snyggt. Stolen klär dig. Du, vill du ha kuvert nummer 2, 3 eller 5? 2. 2, okej. Okay. Varsågod. Det här känns bra. Det kan vara vinst. Ska vi se. Vad är det? Nej. Det var en rabattkupon. 5% på... Paulos. Ja, Paolo Robertos pasta som den här. Men det är ett och ett halvt år. Det var precis som Paolo själv. Varsågod. Hej Christer, jag ställer ifrån den här.
Och så tänker jag så här, så att du ska kunna koncentrera dig, så gör vi så där. Hoppas det har varit behagligt, en köget, än så långt, än så länge. Du undrar, Christer, vill du ha kuvert nummer 3 eller vill du ha kuvert nummer 5 som jag vet att du kommer att välja? 3. Din rebell! Du, då gör vi så här. Om du lägger upp benen lite, kniper upp benen, så lägger jag det där till dig. Och så återkommer vi till det alldeles strax. Vi ska vänta lite med att öppna den. För innan vi gör det, Christer, så tänkte jag att vi ska ta en titt på förutsägelse. Så vi har stått där i 5-6 minuter. Och bara för att placera det här lite grann i tid och sådär. Vad vi gjorde var att vi ställde oss en fråga till er. Utifrån vad ni svarade så gjorde vi den här analysen. Det skedde då i sin tur innan stolarna kom in. Och sen, nu gör vi så här, om du tar mikrofonen, ta och lägg ner grejerna på golvet så länge. Och så tar du lappen, veckla upp den, du kan ta den igen. Och så ska vi läsa det här, en mening i taget, snygg Linus. Och så checkar vi av längs med vägen hur det har gått helt enkelt. Så du kan bara läsa in dig på första meningen än så länge. Så tar vi och checkar av hur det ser ut. Är du redo, Linus? Då kör vi. Jag kan hålla upp till dig. Gruppens alfa, Christer, slår sig ner i massagefåtöljen med dålig spelad ödmjukhet. Ja, yes! Den satte vi! Det var ingen högoddsare i och för sig, Christer. Det var nog halva publiken som var på den. Men ja, rätt, rätt! Då tar vi nästa mening, Linus. Som en sann mellanchef slickar Malin uppåt och sparkar nedåt och väljer därför den mjuka, vita fåtöljen. Bam! 2-2! Det är lite mellanchefsar av det här. Spelar du paddel? Nej, det kommer. Kompromissvillig eller konflikträdd? Ingen vet. Medelmåttan Frida nöjer sig med den grå stolen, medan gruppens passivt aggressivt martyr, det är jag. Vi tror på pall. Ja! Yes! Fyra! Men vi har en liten fortsättning här. Så ja, du tar nästa mening och läser den. Lugnt och, för det här är viktigt. Christer får en sista chans att byta kuvert. Vill du byta kuvert? Nej. Då öppnar du kuvertet, Christer. Och så kan vi läsa vidare. Vilket han inte gör. Och? Och förlorar därmed 1000 lappen. Med minsta möjliga marginal! Yes! Du fick inte möjliga ben. Ledsen för det, Christer. Hörrni,